Vi har varit och visat vår senast lanserade kamera ifrån mellanformatsystemet, GFX 102. Tillsammans har vi även haft med oss våra tre nya objektiv, G55 och framför allt som vi har velat lyfta idag, våra tiltskifteobjektiv, GF30TS och GF110TS. Jag tänker faktiskt att jag lämnar över ordet om tiltskift till vår ambassadör Serkan. Ja, tiltskift optik är generellt används väldigt mycket både i landskap och arkitekturfotografering, även i vid produktfotografering. De här objektiven gör att du har verkligen full kontroll över både skärpdjup och perspektiv. Det är därför det är väldigt, väldigt användbart, i mitt fall i landskapsfotografering. Ja, som fotograf, för mig är det väldigt viktigt att ha en personlig bildstil. Så jag tror att tilt-shift-tekniken gör att, speciellt när man fotar landskap, så du kan komma riktigt, riktigt nära till en förgrund, lågt och nära, och få skärpedjupet från förgrunden ända ut till oändligt. Och det är omöjligt att ta den typen av bild utan tilt-shift-tekniken. Även perspektivet blir helt rakt. Det är också med vidvinklar helt omöjligt att ta utan tilt-shift. Så jag tror tack vare de här nya objektiven kommer man kunna ta sin fotografi till nästa nivå. Mer personlig bild helt enkelt. Vi har ju nämnt lite exempelvis arkitekturfoto som på ett sätt liknar lite landskapsfoto där du vill få in räta linjer och liksom dra fördel av den här möjligheten att ha kontroll över perspektivet. Men även inom produktfotografering där 110 kommer väl till pass. Den stora bildcirkeln som är anpassad för den här sensorn som vi har på GFX gör att jag kan maximera både tilt och skift som kommer med objektivet. Annars använder man andra tiltskift optik med adaptrar, då täcker den inte hela sensorn. Så då kommer den inte kunna varken tilta eller skifta maximalt. Så det är ju verkligen väldigt, väldigt viktigt. Vi har ju också den delen av med upplösningen. Att de här objektiven är byggda för högre upplösning. Om man tittar på de objektiven som finns på marknaden så byggdes de för flera år sedan då maxupplösningen på kameror var betydligt lägre. Och det ser man väldigt tydligt på, speciellt i landskapsbilder, så där vill jag verkligen skärpan över hela bilden, kant till kant också, så då ingen skärpeförlust, vilket har varit väldigt viktigt för mig. Det här är då GFX 102 som lanserades i september. Det är uppföljaren av GFX 100. Och nytt med den här kameran, dels är det formfaktorn. Vi har separerat vertikalgrepp och kamera så att du kan välja idag om du vill ha vertikalgreppet eller bara kameran som den är. Sen är även huset helt nydesignat och även hela innanmätet. Det är ny sensor, ny processor, dubbla bufferminnen, RAM-minnen och helt nya autofokusalgoritmer. Så egentligen är det ju helt nytt allting. Det enda som kvarstår är upplösningen som fortfarande är på 102 megapixlar. Men med all ny teknik i kameran så får du en betydligt snabbare kamera än vad GFX 100 var. Och då både att det är 8 bilder per sekund men även autofokussystemet. Det är ju samma processor nu i GFX som vi har i X-systemet, så generation 5, H2, H2S, T5, de kamerorna. Så de delar nu autofokussystem, vilket betyder att det är en betydligt snabbare autofokus, mer precis, och att du har även ögonautofokus, du har djurögonfokus som fungerar på hundar, katter, fåglar, fjärilar, bin.
allt möjligt. Så att det är en otroligt kompetent kamera med en mellanformatsensor. När jag tittar i den nya kameran så sökaren var helt underbar. Det var som att titta på en gammaldags mellanformatkamera. När man kom från småbild och tittade på en mellanformatskamera, då kändes det som att det öppnade upp en helt ny värld. Visst är det mycket högre upplösning än den här nu? Det är det. 9,44 megapixel. Och det är 1:1 förstoring. Så med GF 63 mm så är det, du ser liksom det mänskliga ögat ser. Och det är underbart, oavsett vilken typ av fotografering man håller på med, att man verkligen ser världen i liksom mycket bredare perspektiv, så det är underbart. Det är en otroligt kompetent cinekamera egentligen. Exempelvis så har du möjlighet alltså i en mellanformatskamera att filma 8K. Den är också otroligt anpassningsbar i ett system med flera kameror. Om du kör med tre olika kameror, cinekamera, att du kan anpassa färgrymd. Den har stöd för anamorfiskt. Så att det finns ju otroliga möjligheter att filma med mellanformatskamera med denna. När vi gjorde lanseringsfilmen för första versionen av GFX 100 och den filmade i 4K då, så jag blev väldigt förvånad över den mellanformatslucken som jag älskar, den här 3D-känslan vi har i stillbild. Den kunde man se även i filmen, för delar av den filmen vi gjorde med GFX 100. Och det var ju verkligen så stor skillnad jämfört med delar som vi filmade med en mindre sensor. Jag tror det finns stora möjligheter i den branschen också. Det är också något vi ser, även både inom stillbild men även inom video, att du vill ha din egna look, möjligheten att göra mer med dina filer. Och då att ha den här större sensorn, det ger ju något alldeles extra. För mig har det varit självklart, för att historiskt sett så de som har fotograferat landskap har alltid jobbat med större formatskamera. Den som hade bråttom har alltid jobbat med mindre formatskamera. Så jag har verkligen inte bråttom ute i landskapet. Så jag vill verkligen ta mig tid och komponera, hitta mina bilder, hitta bästa ljuset. Det arbetssättet passar mig väldigt, väldigt bra. I sin tur så får jag en underbar kvalitet. Allt som jag har i naturen, som jag har i mina bilder, de är inte platta med mellanformat. I småbild så brukar jag uppleva bara stenar, träd, så de är väldigt, väldigt platta. Men med mellanformat, den här rundheten, den här 3D-känslan som jag upplever på plats, som jag ser med ögonen, de får jag med i min fil helt enkelt. Så på något sätt kommer jag närmare verkligheten. Så för mig är det självklart att använda mellanformat. Om jag skulle behöva vara ute en hel vecka bara med ett enda objektiv, så hade det varit en vidvinkel. Och min nya favorit förstås, 30 mm tilt-shift. Ja, vidvinkel är att om jag fick välja bara ett enda objektiv att jobba med. Men generellt så vill jag ha tre olika brännvidder med mig. Jag vill ha en vidvinkel, en normal, ett kort tele. Då har jag täckt verkligen allt i landskapsfotografin. Men jag vill gärna tilta och skifta med alla dessa brännvidder. Nu kan jag göra med även 110. Och det är kort tele. Man är verkligen inte van att se ett landskap i oändligt skärpedjup med kort tele. Och det kan jag med 110. Så det är också en ny favorit för mig. Ja, det är först och främst lär dig att fotografera. Jag menar grunden, så man måste verkligen kunna grunden för att gå vidare med vilket genre som helst. Så kan man grunden så är det mycket lättare att gå in i landskapsfotografering. Nummer två, använd stativ. Så det är
jag har inte tagit så många rutor genom min karriär utan stativ. Om jag behövde flyga helikopter eller satt i en jeep så då kanske inte använde stativ. Men 99% av mina bilder är tagna på stativ. Så du får en sån frihet. Du kan välja vilket bländartal som helst, vilken slutartid som helst. Framförallt lågt ISO. Så stativet måste för landskapsfoto. Sist men inte minst, hitta ett ställe där du kan återkomma till. Helst närheten av där du bor. För då kan du studera ljuset på det stället året runt. Så det är bara så fort du har möjlighet så sticker du dit och studerar ljuset och tar nya bilder. Så det finns ingen bättre skola.